Uppgift nummer 5 av runda 48,152 till har vi adar tiotal. Tiotal är det här. Så har vi, det här är tiotal. Inte tiondelstal, det är tiotal. Så vi måste titta på 4 och 8. Så har vi 8 är större än 5, så har vi 5 tio. B. Den annan penna. B. Så har vi tiondelar. Nu kommer det tiondelar. Så har vi 48,152. Här är tiondel. Så jag skriver. Så jag måste titta på femman. Och det är det. Mitt emellan. Så 48,2.